Come on. Vem då? Jessica. Skål. Ska hon komma hit ut? Ja, vart är vi ens på väg? Vi är på väg dit. Kom. Hej. Va? Kolla. Jävlar, vilken grotta. Måste... Jag vet vad jag ska göra. Vadå? Vadå? Du har... Kolla på det här. Du. Man ska inte störa gruvfrun. Du vet vad som händer. Och då den där jävla kärringen som gör skit i grottan eller? Jag skulle inte chansa. Kolla. Nej, gör det. Ja, men gör det. Och så en kvar. Skyll dig själv. Skyll dig själv. Okej. Okay. Vad fan? Hörde du? Vadå? Ja, men... Vadå? Det var ju helt tyst. Ja, men... Kom nu! Skit i det. Hej, det är Jan. Ja, hej, det är Ulrika. Ja, tjena. Jag har borta två vikarier och vi behöver någon som omgående kan ta sig till gruvan i Kalliden. Oskar tog död på lamporna och en av tunnlarna där nere. Okej, är det bara lamporna som ska bytas eller? Ja, skulle du kunna göra det? Mm, jag kan vara där på en timme. Vad är det för fattning på lamporna? Det är vanliga 55 mm E27. Mm. Okej. Ja, men kanon, hej då. Ja.
Naiva människa. Du avfärdar sanning som sagor. Men låt mig berätta en saga för dig. Det var en gång en elektriker som kastade stenar på en oskyldig kvinna i en grotta. Och snabbt, snabbt, snut. Så var sagan slut.